Okej. Då testar vi detta första gången och var mördare också. Det blir spännande. Det blir nice. När du kommer förlora menar du? Nej Är då. det nice? Säg inte att min dotter håller på och stökar i sängen. Jo då, det gör hon. Of course. Vad annars liksom? Eller. Ligger och... Oh, han har banat tror jag. Känns så va? Vad slö hon var. Många långsam. Oh, är det sjuksköterskan? Ja. Åh, oh, shit på fritt. Det ljudet kände man igen faktiskt. Det gjorde inte jag kan säga. Men... I got issues. Jag fattar inte hur jag teleporterar riktigt. Jaha. Det är bra. Nej, du är osynlig kan du säga. Helt osynlig? Ja, du var det. Jag vill inte. Du var osynlig och teleporterades. Så ja. Alltså. Det gjorde du, ja. Åh, vad är det för jävla ljud? Det är sjuksköterskan. Ett spöke, jag inte minns helt fel. Det stämmer nog. Men hörru, om man smyger, ser du... Men ofta då! Hallå, ja! Ofta? Jag såg bara ett skåp och det var det enda jag tänkte, där är det kanske långt. Det är första gången på hela kvällen jag sett med ett skåp, tror jag. Nej. Jo. Jag brukar undvika det. Fy fan. Nu får jag inte stå där och kampa då, men då. Fy fan. Det är tut. Fy fan. Försvinn. Kan man volta här någonstans? Nej, det kan man inte. Oh. Du kom undan dock. Tack gode gud. Det jobbiga är att hon blir typ dazed efter hon har teleporterat. Det är bra. Så hon, jag tittar rätt ner i marken varje gång. Men det är bra. Nej. Jo, det är jättebra. Väljer du själv när du ska teleportera eller? Ja. Du var jävligt snabb när du teleporterade. Japp. Lika bra att kolla det där skåpet en gång till Jumbo. Du kommer kolla det varenda gång. Ja. Men jag har inte sett några... fotsteg eller? Kan du göra det eller? Ja, det vet jag inte. Jag tänkte att man gjorde det med alla mördare. Jag vet inte. Jag har inte sett fotsteg någon gång. Jag såg ju en sån här... blood trails typ med min mördare. Ja, det gjorde jag med den jag också var förut idag. Hon är ju inte snabb alltså. Men jag tror inte någon är jättesnabb faktiskt. Man var ju snabbare än gubben. Speciellt om gubben är skadad. Ja, jo. Du. Fy fan. I disapprove a lot. Du gör det alltså. Du.
Visst är de halvsvåra att hitta generalerna? Generatorerna menar du? Ja. De är lätta att hitta, men det... Ja, tjena, vi hörs. Ja, fan. Har jag varit sådär supernära någon gång? Inte nu menar jag, utan någon gång. Nej, det var inte bara så som generalen var sjuk på mig när han hoppade på mig typ. Nej. Nej. För fan, han är fortfarande efter mig. Fy fan, usch. Sluta. Går ifrån. Där var du ju. Men pickade jag inte upp dig? Jo. Du. Nej, vad fan då? Jag tryckte på space. Åh, skit också. Dog du? Ja, det gjorde jag. När du strugglar så tror jag du tar mer liv. Och du dör lättare. Ah. Nää. Så späcka jummen här. Men nu ska jag hatcha med för va? Ja, det står ju ingenting om det. Men han är ju bakom mig, han har ju teleporterat sig nu så han är bakom. Men svinar liksom. Det var därför vi förbjöd den där gubben förut. Men den är lite jobbig ändå. Jo, inte det. Ja. Fuck. Jag tog du vägen. Jag tog du vägen och så står du och tittar på mig. Jag hittade ju dig sen. Alltså, jag tycker nästan det är för många krokar på en karta faktiskt. Ja, det är det. Det är jäkligt många. De finns ju precis överallt. Splat! Easy game, boys. Det är väl ren tur egentligen att jag hittade det där igen.